Och en brunett som hoppar ner från ett stup. Vem landar först då? Vet du det? Nej. Brunetten. För blondinen måste fråga efter vägen. Varför norrmännen gör så här? Nej. Nej, inte jag heller. Vet du varför likhet mellan dig och Niklas Berglund? Nej. Båda har jeansskor. Du som är så otroligt fantastiskt modig. Ja, det är rätt rätt. Hörru, jag har en fråga. Hur kan en kille på 150 kilo vara lätt? Det har jag faktiskt ingen aning om. Om man kommer från Lettland? Men herregud, den är så solidarisk.